Hej och hjärtligt välkomna till Fridas skrivarkurs, andra veckan. Jag får börja med att tacka så hemskt mycket för alla fina texter som har kommit in. Det är bara en fröjd att få läsa. Och så roligt att det är så många som är annorlunda, eller ingen är lik den andra. Och varje text är unik i sig, glöm inte det. Ni äger eran text och det är viktigt att tänka på. Den här veckan har vi tränat lite grann på flödesskrivning för att få igång ett flow, ett flöde och inte tänka så mycket på kommatecken hit och dit eller sånt. Den här veckan ska vi jobba med miljöbeskrivning. Och miljöbeskrivningen utgör ju en ganska stor del av en text, i alla fall om man ska skriva en lite längre berättande text. Men också i det lilla formatet. Ska du skriva en dikt eller diktsamling så är väl miljön också väldigt viktig. Fast man kanske skriver ner den på ett litet annat sätt. Veckans uppgift blir att sätta sig bekvämt. Antingen i ett arbetsrum, vid köket, kanske ute i naturen om man trivs där bra. Ute på en båtbrygga. Och registrera. Registrera med alla dina sinnen. Lukt, smak, hörsel, sinnesstämningar du får. Vad är det för något ljus? Vad blir det för någon känsla på den platsen du är? Och sen vill jag, när du väl har liksom fått ner de här sinnesstämningarna, så vill jag att du tar vidare den här miljöbeskrivningen och plockar in den i en dikt eller i en berättelse. Så det kanske först blir en liten skiss, och bara att du liksom punkta ner vad det är du ser och vad det är du känner och lukter som kommer till dig. Och sen tar du med dig den här lilla beskrivningen hem och flyttar in det i en berättelse. Jo, jag vill att du flyttar in din miljöbeskrivning i en text. Antingen en dikt eller en berättelse. Och skriver även denna vecka ungefär en A4-sida. Det är ungefär den textmängd jag känner att jag hinner att hantera. Men det är väldigt roligt att det är så många som har intresserat sig för detta. Och jag hoppas kunna spinna vidare och få idéer och infallsvinklar efter de här 4 veckorna. Och ni får också jättegärna ge mig lite konstruktiv respons. Hur ni tror jag ska kunna lägga upp det annorlunda eller vad som är bra. Sen vet jag att det var många av er som tycker det är lite roligt att skriva utifrån olika versmått. Vi hade en liten haiku-storm där ett tag på Facebook-sidan. Och ni är välkomna att lägga ut sådana där små reflektioner och texter och tankar under veckan som går. Eller pepp. Ja, skriva kramp, vad ska jag göra? Så hjälp varann. Och jag ska försöka att hjälpa er så gott jag kan. Lycka till med veckans uppgift. Hör av dig om det är någonting. Så hoppas jag få en massa roliga miljöbeskrivningar, texter att läsa här i slutet av veckan. Kram på er. Hejdå.